hur avancerad är på att köra drönare? Det var coolt att flög i bilen. Typ bak med mackan. Tjena allesammans, välkommen tillbaka till vloggen. Just nu står jag i vägen. Hoppas du inte filmar den här. Vadå för nå? Hur det står. Vadå då? Jag trodde att jag filmade, men det gjorde jag inte. Har du verktyg i bilen? Nej. Eller jo, jag har en back och låna. Mm. Du kan inte gå dit nu, den står ju mitt i vägen. Tjena. Hej. Vad ska jag äta då? Nej, men står du... Har du det sådär? Ja. Vill du komma ner? Nej. Du ska ha en halv. Nej, jag har skor på mig, jag orkar inte ta mig. Du får gå in med skorna för våra dammsugare är trasig, så det går ändå inte dammsuga, så det ser för jävligt ut redan. Okej. Okay. Summerat. Kort. Okej. Okay. Det här är av mina fetaste fester. Varför kommer jag inte se någonting då? Folk har dragit. Lugn och fin. Sexigt och lätt skrämd. Headset fick jag av Nora. Gick sönder jättesnabbt. Då har du fan lätt du ville. Ja, jag förstår inte allas grejer. Älskar dig! Ja. Fick det på film. Eller får man filma det innan? Du kan inte visa att... Nej, bil och så. Ja, vad gör du då? Är du ute och cyklar bara eller? Ja. Härligt. Jag fyllde 15 idag, så då... Jag tänkte att de har fattat vad du gör. Jo, fan. De är från Sollefteå. Jag tror det. Eller vad var det? Kolla, i bilen. Ja. Ska du ha en blåbär? En blåbärslyck tjej. 14 stycken. Ja. Nej, det är bra så. Tack. Titta, många. Okej, det är första gången, sista gången. Ja, precis. Okej, bara en stol här, ni kan förstå. Hallå, hej, stoppa filmen precis nu. Jag ringer polisen om mitt stund. Ja. Tack så mycket. Det är ingen fara. Vilken leverans. Ända från hit liksom. Ända från till bordet. That's my boys. That's my group. Squad. Tjena allesammans, välkommen tillbaka. Först och främst måste jag checka med fjudet. Det är säkert jättedåligt än vad det brukar vara. Det är för att min kära vän Jonathan har brett av min mic. Så att jag har ingen mic för tillfället, men det får bli framöver. Just nu befinner jag mig här i Hammarsan. Jag ska fara och filma lite Kruis. Kim hette han som han skulle köra. Det var vad jag kan få ihop för någonting. Jag tror att det blir riktigt bra faktiskt. Kommenteras. Man kan köra som sitta. Nu åker jag på YouTube. Jag gör inte det. Nej, just det. Mackan håller... Det här var på tyst på mackan. Förutom den att dricka alkohol. Men filmen, ja, då går det fan inte på tyst på. När, vadå? När du har druckit sprit. Konverterade världens drygaste ännu. Vadå? De blir nervösa. Det där är ju fast du... Sveriges godaste hamburgare. Ja, jag med. Lön, fritera, räker och... Kyckling. Ja, vad bra det. Eller kycklingspett. Ja, kycklingspett är det bra. Ja. Swish. Jag skickar jag. Få se. All I think about is you constantly. That's the hard part. Me, you make me.
myself waking in the same clothes. Shaking from my temple to my ankles. Sunny, but I need another raincoat. Waiting by a payphone, finally I coughed up some awful information that I thought of. Nej, kraschar den. Hopp! Ville krascha drönaren. Härligt, Ville. Drönaren, det var coolt att flög i bilen. Tillbaka på mackan. Jävlar vad bra mackan! Hur fan var det där varit bra? Förmodligen efter att du stoppade in den. Var ska han? Det vet du. Känns som att jag kommer faceplanta på den här stubben. Ja, det är lugnt, vi filmar. Grej, stillgrann sändigt. Han ska in och få fängelse. Mackan blir inte pappa. Alltså du vet om att jag har utrustat med träskor? Käft! Det är du och mackan. Don't be another statistic.